Familjen Nordin regerade svensk travsport under 50 år. Det är nästan ofattbart länge. Och det hela började med pappa, Ernst Johan Nordin. Vad jag minns av honom, det var ju då från början när jag började få lite förnuft i min ungdom, att han var sjuklig, han hade ju astma och mycket svår sådan när han var hemma i Hamre, som platsen heter där jag växte upp. Och så fick han då fatt i den här Hjördis, kallblodet, som blev halvt legendarisk också. När han var ute då med henne på Stockholm eller Malmö och tävlade, så blev han frisk. Så att när Solvalla öppnade 1928 så var han ju med från start redan. Och så tog han ner oss andra i familjen sedan vartefter. Sin äldste son då, min bror, han var ju den första som hjälpte far här. Och sen kom jag ner och för att gå i tekniska skolan i Stockholm då. Jag gjorde ju det då parallellt med att jag mockade med boxarna och körde häst och även lopp. Redan som 16-åring så fick jag tillstånd att göra det. 41 så var jag klar med min examen då. Och det har jag haft glädje av. Jag var ju inte glad när mor tjatade att jag skulle plugga, för att det var ju häst som var ju det enda stora intresse som jag hade då, givetvis som ung grabb. Nordinarnas överlägsenhet märktes inte minst i vårt allra finaste lopp, svensk travderby. Det är den stora dagen varje år detta som återkommer, och det är den största lyckan som finns för de hästägare och tränare som får uppleva det. Det är svårt att kunna vinna det överhuvudtaget, och att få vinna det 11 gånger, det är sensationellt. Ja. Den senaste och mest överlägsna vinsten kom 1980. Stjärnhästen Mustard kom från början från en annan av våra legendariska tränare. Ja, om vi ska nämna namn så var det ju Stig och Johansson som hade haft den som två- och treåring en bit på treårssäsongen också. Och den var besvärlig för honom, den galopperade, så att han rekommenderade ägarna att sälja den. För att han trodde inte ett ögonblick på att det skulle bli någon glädje med den. Så jag fick den i träning då på prov och märkte ganska snart att det var en häst med kapacitet. Men han var ju vansklig i gången som franska hästar är. Men han lyckades redan som treåringen då vinna 11 segrar, tror jag det var. Och sätta Europarekord och fortsatte ju och vann ju också derbyt. Så att det har varit stor glädje med den, han tjänade över 2 miljoner. 1983 ändrade man distansen i derbyt från 3100 meter till 2640. En upprörd Sören kallade det mordet på ett derby. Det är så omotiverat att fyraåringarna ska ha samma korta distans, jag kallar det så, när det minskades med 500 meter. För att den distansen som de har nu, den samma distans går ju treåringarna, och de har ju bara ett drygt års träning i kroppen. Det är synd att de inte har kunnat ha kvar den där 3000 meters distansen i derbyt. Det är ju styrkan i hästarna som är så värdefull, om man kan få fram en ras som är stark och kunna gå långa distanser. I Frankrike kör de ju för det mesta 2800 meter. Och just i Frankrike vann Sören den största av alla sina segrar. Ja, det är det Prix d'Amérique som ju var det stora och sensationella då, när han lyckades vinna 1950. Den här skottsfes som jag hade i träning av. Och den tiden var det inte så vanligt att hästar reste utomlands, tvärtom, det var ju en sensation. Min stallman som följde med i den här stora elefantvagnen på järnvägen, han hade det svårt, det var ju 3 långa dygn och det var ju kallt period, det var ju januari. Hästarna i alla fall, de klarade sig utomordentligt bra, och sen när han kom fram skottsfes och jag kom själv ner och körde honom första dagen efter att han hade stigit ur vagnen, så var han frisk och glad och oerhört med svansen i vädret och kuta runt. Den store brune skotten, som han också kallades, tog alltså hem Sveriges första Prix d'Amérique-pokal.
Men sen kom stoet, Frances Bulwark. Hon vann Elitloppet 1953 och efter det var hon en rikskändis. Ja, Frances Bulwark är ju legendarisk för att hon satte ju banrekord och publikrekord var hon än drog fram. Speciellt var det uppe i Årjäng när hon var 7-8 år gammal och hon gick i deras största lopp där uppe. Då var det bilköer från Grums vägskälet på stora vägen ner till Göteborg och upp till Årjäng. Det var 6 mil. Så det var rätt fantastiskt. Och det blev 16 000 människor den gången som kom till Årjäng och det publikrekordet står fortfarande. Så därför vi bör kanske säga för er som inte är så där rysligt hästintresserade att Frances Bulwark är den genom tiderna mest vinstrika och bästa och snabbaste travhäst som detta land någonsin har skådat av svenska hästar alltså, inte sant? Det är ingen tvekan om det. Trots Frances storhet var det Wiretapper som blev Sörens ögonsten. Han berättar att det var kärlek vid första ögonkastet. Underbar häst. Jag fick tips på att den var till salu utav en god vän i Skåne. Och jag åkte över och tittade på provkörren. Och han var ju underbart vacker, extremt korrekt. Och det gjorde att jag ju varit väldigt intresserad trots att han inte travade 100%. Han drog ju höger bak så kolossalt. Och det var det som hade gjort också att han inte gick i Amerika. Han hade inte tjänat mer än $30-40 var det var. Och han var 3 år gammal då när jag kom över och tittade på honom i september. Hur som helst så köpte jag den själv då. Och jobbade den ett halvt år i högervarv för att få den att trava bättre. Och det lyckades riktigt bra det. Så att som 4-åring sen så började vi att tävla med den. Och han vann ju 40 lopp och nästan 2 miljoner kronor på den tiden. Det var ju underbart och så länge det varade. Men så fick han kolik och dog en natt. Så att då var det sorg i stugan. Fruktansvärt alltså. Efter denna enastående karriär hemma i Sverige börjar alltså Sören, 63 år gammal, om på nytt. Utan att kunna ett enda ord engelska startar han en helt ny rörelse i USA. Jo, men när jag going då, first time. Men no Murphy Blind, no Martingale, så var crazy. Yeah. Wow. Ja, det är Maus. Yeah. Det är det problemet sitter. Yeah. Maus. Yeah. Det var ju pojkarna, mina söner, Jan och Ulf, som kom på den idén. Det började ju på hösten 1980 att vi skulle åka över och försöka köpa några 1,5-åriga hästar. För att sedan ta hem till Solvalla och fick ihop 12 stycken var det väl första året. Och sedan ökade det lite sakta så att vi hade ju som mest 40 var det väl. Men som regel bara 20-25 att jobba med. Men det gick ju bra, väldigt bra de där åren. Vi fick ihop 43 världsrekord som jag körde de flesta. För själv hade jag ju då lagt ett av praktiskt taget helt med körandet. Efter ytterligare 10 framgångsrika år antar Sören den sista utmaningen, Italien. Han stannar hos storägaren Biasuzzi i 8 år. Och jag frågade, vad är skillnaden på travet förr och nu? Det har ju utvecklats så mycket i Sverige med traveriet så att vi är nog kanske den ledande nationen överhuvudtaget när det gäller travsport. Det har ju visat sig också att grabbarna åker utomlands med hästar stup i ett nu för tiden och vinner. Till och med då när Tarzan här åkte till Amerika och vann Hambletonian med en häst som han hade köpt som 1,5-åring i Amerika och tränat här hemma i Sverige och åkte över som 3-åring och vann detta världens största travlopp. Alltså. Det är ganska enastående. Stefan Nylander becomes Sweden's man on the moon. It won 53-4. Pegasus Spur was second. Baker Hall was third. Ja, för mig så är Sören Nordin facit. Han är absolut världens bästa. Att kunna se en ettåring hur den ska se ut som i tävling,
Det är bara han som kan göra. Jag var med honom på auktionen och fick då lära mig på hur en häst exteriör ska se ut. Alla de här sakerna ihop då, så har han ju lärt mig också till att kunna vinna då Hamiltonian till exempel. Exteriören tycker jag är oerhört väsentlig. Att de är byggda så att de ska tåla påfrestningarna. Och att de har en stor lugn volym. Och det kan man ju delvis mäta sig till när man får höjden och längden på dem. Han ritade för mig hur en häst skulle se ut, en drömhästen. Och jag har en bild kvar på den nu också. Han har otrolig känsla. När han har varit här ute hos mig och nu när han då är äldre så kan han balansera bara genom att höra hästen kuta. Yrkeshemligheten är att kunna just höra och åtgärda så att det blir rytm i hästens aktion. Det kliar i fingrarna ibland när jag ser hästarna gå och inte är helt rytmiska så att de flyter fram i sin aktion. Och hur ser du att en häst drar höger bak? Ja, det var en fråga som många har svårt att lära sig. Jag hade det själv också, men jag var ju inte mer än 12-13 år då när jag hade långa diskussioner med far om det där. Men jag var konsekvent i min galenskap, för jag sa alltid att det var det friska benet de drog. Och far försökte övertyga mig, men det tog ett och ett halvt år innan jag förstod att far hade rätt. Ja, när jag skrev den här boken, Sörens tredje memoarbok, då hade jag tillfälle att leva nära honom under en ganska lång tid. Och det gav mig oförglömliga travminnen. Jag har också haft förmånen att jobba åt honom och med honom. Och jag förstår varför han kallas förvandlingskonstens mästare. Gång på gång formade han odugliga hästar till segermaskiner genom sina unika metoder att balansera hästarna. Och sitt oefterhärmliga sätt att just köra hästarna, han kunde få en spårvagn att trava. Han är mäster Sören, ingenjören, den levande legenden. Kanske var det framförallt nyfikenheten som drev honom att hitta nya lösningar och gå nya vägar där ingen hade gått före honom.